Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag står jag här med Asus Republic of Gamers Strix Fusion 500, så heter den. Strix 500, som jag kommer kalla det under resten av videon, är ett plug-and-play gaming-headset som är trådbundet. Och med plug-and-play så menar jag att den har inbyggd förstärkning av DAC, så oavsett vad du stoppar den i så kommer du få samma ljudkvalitet. Med andra ord så påverkas det inte av ljudkortet utan kör helt digitalt över USB. Och till den här så ingår ju då en USB-kabel som går från micro-USB till USB-A. Kabeln är 2 meter lång och är flätad, så det är god kvalitet på den. Det ingår också extra öronkuddar. De som sitter på är lite mer läderliknande material som sluter väldigt bra. Perfekt för vintern kanske. Men det ingår också de här som är lite mer sportliknande material som andas mycket mer. Men om vi återgår till själva headsetet så har den både stereo och virtuell 7.1 som man med en knapp här under kan byta emellan. Den har RGB med Aura Sync så att du kan synka ihop den med dina andra Asus-prylar. Rolig detalj är att den också går att synka med andra likadana headset över blåtand. Det är ju ett trådbundet headset men har blåtand för just den lilla funktionen. Så till exempel om du är ett e-sportslag, ni alla har den här och sitter på scen så kan ni synka mellan varandra. Lite en rolig detalj men kanske inte man kommer till att använda hemma. Men nu så tänkte jag dyka lite närmare och kika på själva headsetet och gå igenom detaljerna. Om vi börjar med öppenbara så går det ju att lägga headsetet platt. Men det kanske mer uppseendeväckande är ju själva kåporna som är spegelblanka. De har en slags metallisk ton som ser väldigt bra ut i verkligheten. Sedan så har vi en svart plastkant som går här på båda sidorna. Och i denna så har vi RGB. Vi ser även att de har ganska många sådana här Maya-inspirerade detaljer utspridda över headsetet. Vilket har blivit deras signum på senare tid. Högerkåpan är bara en vanlig hörselkåpa medan vänsterkåpan har en del hemligheter. Den första hemligheten är att vi har en inbyggd mikrofon som man drar ut på det här sättet. Mikrofonen har olika steg som man känner, så den mutar när man kommer upp i översta steget. Och när den är hela vägen ner så kan man även justera in den något för att få passa vid munnen. Vänder vi upp baksidan här så ser vi att vi har en switch, en liten knapp här. Denna är för att skifta mellan stereo och 7.1. 7.1 är ju väldigt trevligt i spel men ibland kan det förvränga ljudbilden i viss sorts musik. Så vill du gå över till vanlig stereo så är det bara att klicka på den. Under vänsterkåpan så sitter vår micro-USB-anslutning. Väldigt få knappar på vänsterkåpan, intressant. Det är nämligen så att det här headsetet har touchknappar. Så i mitten här har vi play eller paus. Drar vi framåt så byter vi låt till nästa. Drar vi bakåt förra. Drar vi uppåt så har vi höjt volymen och drar vi neråt så har vi sänkt volymen. Det går även att justera RGB genom att hålla inne i mitten. Du behöver inte lära dig allt det här, det ingår en liten fuskis. Men efter att ha använt det här ett tag så är jag förvånad över hur bra det funkar. Så fort man har lärt sig var mitten är så känner man att sensen funkar väldigt bra. Så inga konstigheter att använda det på det här sättet. Och innan vi lämnar kåporna bakom oss får vi ta det sedvanliga klämtestet. Och som ni ser här så är det väldigt gott om packning i dessa. De är väldigt bekväma att ha på sig och det är ju over-ear så man går runt och får in hela örat i här. Fortsätter vi på ett sätt så ser vi att själva gångjärnet och bygeln är metall och de har det här Maya-mönstret som är väldigt läckert. Själva huvudbandet i sig är plast men bygeln som går inuti är i metall. Och innan vi snackar ljud och mikrofon ska vi ju självklart kika lite på hur RGB ser ut. Sedan kan vi ju testa hur det är att använda mikrofonen. Nu har den ju ganska nära munnen. Jag kan ta och flytta ut den lite. Både när man pratar i normal tonläge, lite högre tonläge, till exempel om man gapar mycket, eller pratar lite mjukare. Så det var mikrofonen och det är en digital boom-mikrofon som jag körde med USB rakt in i datorn. Så inget extra gjort utan bara rakt inspelning. Och det som är kvar då är ju ljudet. Som jag nämnde tidigare så har den ju inbyggd förstärkare och DAC. Båda är från ESS Saber och DACen är en ES 9018 medan förstärkaren är en ES 9601K. Säger kanske inte så mycket till de flesta, men ni som har koll på de komponenterna vet vad det är. Oavsett så får man mycket bättre ljud i de 50 mm elementen som sitter i. Och fördelen med att göra på det här sättet är att du får samma bra ljud var du än kopplar in den i. Den påverkas inte av något annat. Men samma fördel är också en nackdel om du istället vill påverka den med ett ljudkort eller liknande.
Så du kommer inte kunna komma ifrån det här ljudet även om det är bra. Samtidigt så kräver också de här 2 inbyggda enheterna ström. Och detta gör att man behöver använda USB så den får både den digitala överföringen och ström i samma. Med andra ord går den inte att använda till exempel med en 3,5 mm adapter eller någonting. Så du kommer inte kunna ha den till exempel i konsolens kontroll, din smartphone eller liknande, men direkt in i en PC eller om du sitter väldigt nära konsolen och kör USB rakt in i konsolen så får du väldigt bra ljud rakt upp och ner. Och ljudmässigt så är det som sagt både 7.1 och 2.0 i denna som man kan switcha emellan. Jag är ingen expert på ljud och ljud är ju väldigt subjektivt, men jag har testat många gaming-headset och de här står sig bra i sin prisklass. Mycket tack då vare att de har både förstärkare och DAC inbyggt. Så du får bra tryck i ljudet oavsett vad du kopplar in den till. De har gott om bas, bra detaljrikedom och 7.1 funkar bra i spel. Så inga konstigheter med ljudet överhuvudtaget vad jag har märkt. Så sammanfattningsvis är det här ett headset för dig som vill ha ett färdigt paket och framförallt vill ha RGB som du kan dominera med på LAN eller synka ihop med dina andra. Så är du ute efter ett lite spexigare headset som har dels Aura-synken och RGB så du kan synka med dina andra Asus-produkter och lite spexiga funktioner som till exempel touchen. Men samtidigt ha ett bekvämt headset, åtminstone min huvudstorlek, och schysst ljud oavsett vart du är, så är ju ROG Strix Fusion 500 något du borde kika på. Jag är Johan på Inet och vi ses nästa video. Hej då!